Hej och välkomna till Pokémonmästarna. Idag är det Sharky som tänker visa och öppna lite speciella pärmar från Neo Genesis. Framsida och sen baksida. Pokémon Card Game kommer att stå där på sidan om. Och en term från Neo Discovery. Så ser den ut. Den där peachen är egentligen en promo i den engelska varianten. Så det här är ett riktigt coolt perm. Det är bara 9 kort var i de här permarna. Och det är japanska kort som inte har någon sätt symbol. Jag har en upplaga till av varje perm som är oöppnade. Som jag tänker sparas tills vidare. Och de här ska jag eventuellt gradera framöver. Men jag tänkte att det kan vara kul att ha öppna och sådär. Så jag ska börja här med första pärmen. Oj. Kanske. Ja, i och för sig skulle jag ju faktiskt kunna spara plasten. Scheiss. Jag kommer ju spara pärmen även om jag öppnar de här korten. Så jag får tejpa igen här sen. Lite nitly. Lägga undan plasten en sväng. Shit, alltså nice. Jag har ju sett det här förut men inte riktigt tänkt på att köpa japanska kort. För det har inte liksom varit mitt intresse så. Men nu så har jag chansen och så då. Så hur roligt är det? Nu ser ju inte ni någonting här men. Där står ju Neo Genesis-grejen på den här silvriga. Eller ja, genomskinliga plasten. Sen har vi lite papper här. Om man bara öppnar så här. Oh, kolla här. Kolla där, Baby P. Den har jag faktiskt köpt. Om jag hade haft mer tid och tänkt på saken så skulle jag kunna visa den. För den har jag precis fått idag också. Så det finns en Wooper också. Jag funderar på att köpa det. Men det var lite dyrt och det var lite inconvenient. Så jag gjorde inte det då. Här har vi dem. The Cards. Meganium Hollow. Jo, men de har ju sett symbolen. Vad tusan. Ja. Gör ingenting för mig. Cool. Det är så billigt så jag kan lika gärna göra att. Så då tänkte jag bara visa det. Jag kommer ta ut det och sätta i sleeve sen och sådär. Och topploader. Det var första permen. Nästa perm. Ska jag bara öppna här då. Om ni tålmodigt väntar en sväng. Ska vi se. Så fint. Så fint. Ursäkta där. Ska vi se. Nu kommer det mycket, mycket solljus här. Det där är solljus. Coolt va? Åh, coola kort. Åh, shit. Hatar när det händer. Men det ska nog inte vara någon... Oh shit. Ska nog vara någon större fara på det här tror jag. Det sätter vi fint tillbaka. Och det är förmodligen inga skador på den. Lite annons. Neo. Neo. Shit. Är det någon som har tänkt på det här eller? Espeon, Eevee och Umbreon som man ser på baksidan av den här permen. Och vi har Pichu. Vänta och se. Vi har Entei. Den har jag i engelska varianten. Och vi har... Ja, vad har vi? Vad är sista kortet för något? Börja på Sha och sluta på Rizard. Charizard. När kan man bara få tag på den japanska varianten? Det fina med de här korten är just att de har sina originalnummer. Där är 006, 224 och 172 och så vidare. Och jag tänkte påbörja en liten collection av det tror jag. Beroende på. Nu ska vi se baksidan. Hur ser ut vad det är för någonting här. Oh, shit, vänta, det här sitter fast. Helt och hållet. Fanclub. Vad är detta? Jag tror man kan typ... Oh, kolla här. 95 står det. Jag förstår ingenting just nu. Det är väl något. Supergrejs. Jag ska se vad det finns på baksidan här bara. Åh, Imakuni. Det är en neo grej. Ja, där är han. Shit. Kolla. Wee! Åh, kolla här. Alla två... Shit, det där finns som promokort och den är dyr. Kostar någon hundring tror jag. Jag ska kolla vad som finns bakom här. Vänta, ska vi se. Så, Sobaniru jag tänkte säga. Oh, ja, den finns som promokort, definitivt. Kolla här. Det här var ju bara garv alltså. Neo, jag förstår ingenting. Det här var bara roligt. Ah, ja. Nej, men jag tänkte bara visa det. Och jag kommer förmodligen gradera här någon gång framöver. Japanska kort har inte varit min prio direkt. Men det japanska kortet är specialutgåva av något slag. Kanske är det att set-numret inte står där nere.
ni vet, det jag pratar om. Utan det är originalnumret för varje Pokémon. Jag vet inte. Men ja, tack för att ni kollade och stay tuned. Ha det bra så länge. Tack och hej.